three things. Säsongens Taxfree börjar imorgon med ett högaktuellt tema. Vi får se tre verk av David Lynch, mannen bakom Twin Peaks. Bland annat videon Wicked Game med Chris Isaak. Taxfree 22.45 imorgon torsdag. Och torsdag har det nyss hunnit bli. Klockan är 3:03. Och det är dags för oss att tacka för ikväll. Och till tonerna av Polonaise ur Divertimento i S-dur av Mozart visar vi vad torsdagen har att bjuda här i Kanal 1. Godnatt, godnatt. Thank you.